Leksands senaste nyförvärv heter Johan Ryno och kommer från Modo. Välkommen hit. Tackar. Hur känns det här då? Ja, det känns jätteroligt att vara på plats. Och jag hoppas att allting kan bli klart så jag får spela match igen ikväll. Du, kan väl berätta lite för våra tittare om vem Johan Ryno är? Ja, 25 år, kommer från Halster från början och har spelat hockey hela mitt liv. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Jag vet inte. Du har en gedigen meritlista när det gäller ishockey. Det är många klubbar och mycket poäng. Ja, sådär ändå. Alltså, förra året så blev det väl en hel del poäng och jag hoppas att det kan hålla i sig i år. Om du skulle beskriva dig som hockeyspelare då, vad kan vi förvänta oss av dig på isen? Jag är väl storväxt, duktig på att bära pucken och förhoppningsvis så kan jag leverera en hel del bra passningar och göra några mål själv också. Du har ju varit här i Tegera Arena som motståndare några gånger och nu kommer du vara här som Leksandsspelare. Hur tror du skillnaden kommer att vara? Ja, skillnaden kommer att vara att man har en hemmapublik, en stor hemmapublik som hejar på en istället för att inte heja på en. Det måste ju vara positivt. Det kommer att bli kanon.